Sverigelottens alla mot en presenteras i samarbete med Föreningssparbanken, Vickklubb.se, Volkswagen och STS Solresor. De senaste veckorna har flera utmanare slagit ut alla sina motståndare på läktaren och därmed vunnit en massa pengar. Just nu är 27-åriga Daniela Nyman från Kalmar nära att lyckas med samma sak i Sverigelottens Alla mot en. Vägledare bland frågor och svar är Rickard Sjöberg. Tackar. Och välkomna till Sverigelottens Alla mot en. Ahä, det här var inte mitt ämne. Det är det många utmanare som säger och ser bedrövade ut. Men det som är svårt för utmanaren lär ju också vara svårt för de som sitter på läktaren. Så istället så kanske man ska se det som ett ypperligt tillfälle att göra sig av med många motståndare. I utmanarstolen sen förra veckan sitter Daniela Nyman från Kalmar. Välkommen tillbaka. Du gjorde dig av med 98 av 100 motståndare. Hur har du haft det sen sist? Ja, det har varit jättebra faktiskt. Jag har varit lite nervös inför denna dagen då. Hur har du förberett dig? Ja, jag har kollat lite på huvudstäder och kartboken då. Sen har jag undervisat elever så jag har lagt en del grejer på minnet då. Man kunde jobba med sämre saker som förberedelse för ett sånt här tillfälle i alla fall. Det har varit perfekt. Nu hoppas jag bara på en fråga om Strindberg för det kan jag vara alltid om. Då önskar vi dig lycka till för från och med nu är det Alla mot en. Eftersom du har din dubblering kvar så kan du vinna 625 000 kronor på de två motståndare som återstår. Men det har du förstås räknat ut själv redan. Ja. Här kommer kvällens första fråga. Och ämnet är sjöar. Var och en av dina motståndare är värd 125 000 kronor. Vill du ha en lätt eller svår fråga? Jag tar en lätt. Kommer här. Vad heter Europas största insjö? A. Ladoga. B. Onega. Eller C. Bådensjön. Ladoga, Onega eller Bådensjön. Dina två motståndare har 6 sekunder på sig att svara. Det blev inget mer än den där dubbleringen i förra programmet. Nej. Nej, den får ju inte gå förlorad. Och några friköp har du inte? Nej. Ja, jag har ju kollat i kartboken som jag sa. Fast de mest på länder och huvudstäder då. Så den här var rätt så svår för mig. Men jag tar min dubblering på den i alla fall. Ska vi notera en dubblering då? Ja. Nu gör vi det. Europas största insjö. Det får bli en gissning här. Jag svarar A, Ladoga. Varför då? Faktiskt det enda jag hört talas om här så att det är en ren chansning. Har du bestämt dig för A, Ladoga? Ja. Kolla om det är rätt. Du kan andas ut. Det är rätt. Och så är det förstås intressant att vända sig mot läktaren och se efter hur många som försvann eftersom det är en dubblering som hänger i luften.
dubbleringen blev det inget av kan man säga eftersom båda svarade rätt. Du vinner inga pengar på den här frågan. Dubbleringen är borta och du står fortfarande på 21 318 kronor. Och vi går vidare med nästa ämne som är internationell film. Kan det vara något? Ja. Ja, jag är väldigt bra på svensk film och Hollywood-producerad film då. Sen är det lite svårare med europeisk film, men eftersom jag har sagt att film är min favoritkategori så får jag ta en svår här då. Den kommer här. Vem spelar den udda karaktären Hellboy i filmen från 2004 med samma namn? A. Ron Perlman. B. Jude Law. Eller C. Brendan Fraser. Ron Perlman, Jude Law eller Brendan Fraser? Dina två motståndare på läktaren svarar. Hellboy. Jag talas om filmen men jag har inte sett den då. Jag känner igen alla skådespelarna här men det känns som det sitter bak i huvudet men jag kan inte direkt ta bort något alternativ heller. På vilket sätt känner du igen filmen säger du? Just att jag har talat om den i filmkrönikan och sådär. Och så tänker jag på Jude Law så har ju han varit... 2004 gjorde han en film som heter Closer. Så det är frågan hur många filmer han har gjort där det året. Brendan Fraser har jag nog inte sett på film. Sen jag såg Mumien då för några år sedan. Så att... jag svarar nog A, Ron Perlman. Nog? Nog. Ja, jag är inte säker, men jag har ju som sagt inga friköp. Ja. Nej, jag kan inte se det framför mig, så att... Nej, jag svarar A, Ron Perlman. Har du bestämt dig för A, Ron Perlman? Ja. Då kollar vi om det är rätt. Rätt. Och då ska vi se efter. Det var två motståndare kvar när frågan ställdes. Så här gick det. Båda är borta och Daniela, du har eliminerat 100 motståndare och är en vinnare. Ja, du kan slappna av nu. Ja. Du vann. Du eliminerade två motståndare på sista frågan. Två motståndare. Var och en var värd 125 000 kronor. Du vinner 250 000 kronor på frågan. Sammanlagt kom du upp i 271 318 kronor. Tack så mycket. Grattis. Tack. Ja, du andas ganska högt fortfarande, säger jag. Ja, jag har inte kommit ner på jorden än. Nej, ja, det, nu har du faktiskt. Och 271 000 kronor, det är bra. Det är härligt. De behövs när man har studerat nu i 8 år. Faktiskt. Ja, blir det bara studieskulder som ska betalas eller blir det något roligt också? Nej, det blir nog någon resa till Italien eller någonting sånt. Ja. Ha det så trevligt och grattis. Ja, tack så mycket. Tack för att du var med, Alma. Tack. Som ni ser, det går åt motståndare på läktaren på löpande band här och vi behöver hela tiden nya och nu har ni där hemma möjligheten att ta er hit till Stockholm och vara med och tävla på Alla mot en läktarna. Allt ni behöver göra det är att ringa 099 415 15. Tre läktarplatser står på spel. Och när man väl har hamnat på läktaren, ja då kan man vinna fina priser. I det här fallet är det 50 000 kronor som en av raderna ska få dela på. Lycka till! Grattis, rad nummer 7! Stort jubel! Härligt! 50 000 kronor rikare, grattis!
Och nu tar vi in nästa utmanare i stolen. Hon heter Kristina Paulin, kommer från Åkersberga. Välkommen Kristina. Tack så mycket. Du har en ganska spännande, ska man säga, helomvändning yrkesmässigt bakom dig. Ja, jag har arbetat i bank i hela mitt liv sedan slutet på 60-talet och för ett par år sedan så fick jag avtalspension därifrån och då la jag om helt och öppnade ett litet företag och säljer segel. Stort båtintresse då? Stort båtintresse. Stort frågesportintresse? Det är det också. Det är bra, för från och med nu är det alla mot en. Framför dig har du dina 100 motståndare. Samtliga måste elimineras för att du ska gå härifrån med några pengar. Här kommer din första fråga. Och ämnet är... namnsdagar. Lätt eller svår? Det finns ju en hel del namn i almanackan. Jag tror jag börjar med lätt i alla fall. Kommer här. Vem har namnsdag på julafton? A. Adam, B. Eva eller C. Stefan. Adam, Eva eller Stefan. Dina 100 motståndare på läktaren har 6 sekunder på sig att svara. Ja, det var lätt. Visst var det? Ja, det var väldigt lätt. Eva, B. Då markerar vi det. Kolla om det är rätt. Absolut. Lätt för Kristina. Vi ser efter hur det var för läktaren. Ja, det var några som försvann faktiskt. Det var 11 stycken. 11 gånger 2500 kronor ger dig 27 500 kronor på frågan. Och eftersom det var din första fråga har du också 27 500 kronor. Alldeles strax ska Kristina få svara på fler frågor. Ni där hemma, kom ihåg att ni fortfarande har några minuter på er att ringa 099 415 15 för att vinna läktarplatser. Vi är strax tillbaks efter reklamen. Välkomna tillbaka till Sverigelottens Alla mot en. Klockan tickar för er där hemma. Det är bara att lyfta telefonen och ringa 099 415 15 om ni vill vinna någon av de tre läktarplatser till kommande program som står på spel. Åter nu till Kristina. Som har svarat på en enda fråga. Känns det som du har hittat din plats i stolen nu? Slappnat av lite grann? Jag känner mig rätt bra faktiskt, så jag hoppas att det inte syns att jag är lite nervös. Men lite ska nervös man vara. Ska man vara. Ja. Men det känns bra. Nästa ämne är mobiltelefoner. Lätt eller svår? Jag fortsätter med lätt. Vad av följande är en teknik för överföring av multimediemeddelanden mellan mobiler? A. SMS. B. MMS eller C. SIM. SMS, MMS eller SIM. Dina 89 kvarvarande motståndare svarar. Har du en själv, höll upp sig? Jag har en själv som klarar de två första. Jag klarar inte att fixa det själv, men det är en annan femma. Mitt svar blir B, MMS. Multimedia. Då noterar vi det. Och kolla om det är rätt. Helt rätt. Så
Så ser vi efter om det här gav utdelning på läktaren. Så här många försvann. Väldigt många får man säga. Det var hela 36 stycken. Det skulle man ha dubblerat. Kanske det. Kanske det. För sent nu. 36 gånger 2809 kronor som var och en var värd ger dig 101 124 kronor på frågan. Sammanlagt har du 128 624 kronor. Men lite mer än hälften av motståndarna kvar är nästa ämne. TV-serier. Lätt eller svårt? Ja, jag ser på en del, men inte allt. Ja, fegan och ur på en lätt igen tyvärr. Jag hade gör det. Jag gör det. Vem har regisserat den nya svenska dramaserien Saltön? A. Susanne Osten, B. Ella Lemhagen eller C. Karin Mannheimer. Susanne Osten, Ella Lemhagen eller Karin Mannheimer. Dina 53 motståndare har 6 sekunder på sig. Saltön, är det en av dem som du brukar titta på? Yes, sir. Jag svarar C, Karin Mannheimer. Har du bestämt dig för C, Karin Mannheimer? Ja. Då kollar vi om det är rätt. Så rätt, så rätt. Där gick det på läktaren. Det var 10 stycken som försvann. 10 gånger 4717 kronor ger dig 47 170 kronor på frågan. Sammanlagt har du 175 794 kronor. Och nu har vi dragit vinnarna av de tre läktarplatserna som står på spel. Vi säger stort grattis till er och välkomna till oss här i programmet så småningom. Och vann du inte den här gången men försökte, ingen fara. Det går ett nytt tåg i programmet imorgon kväll. Och vid det här laget så vet ni väl om att det finns ytterligare ett sätt att ta sig till läktaren, nämligen via en Sverigelott. För har du en nitlott, släng inte bort den utan lämna in den till den butik som säljer Sverigelotten så är du automatiskt med i dragningen av läktarplatset i kommande program. Hoppas att vi ses här i studion så småningom. Och nu är det dags för den här att åka fram igen. För med hjälp av den här kan du där hemma vinna en bil. Du som har en Sverigelott kan nu bli en vinnare. Det enda som krävs är att du har skrapat fram 2 kronsymboler. Ring 099 412 12 och du har chansen att bli ägare till en Volkswagen Golf utrustad med både CD-spelare och klimatanläggning värde 169 000 kronor. Ring och så har ni möjligheten att vinna och ni kan ringa ända fram till dess att vinnaren utses i programmet imorgon kväll. Och kom ihåg att hela överskottet från Sverigelotten går till föreningslivet. Åter nu till Kristina. Och nästa ämne är kändisbarn. Lätt eller svår? Jaha. Det är ju en trevlig fråga för de som läser kändistidningar, men det gör ju inte jag. Då är det en otrevlig fråga. Nej, den är inte otrevlig för det. Barn är alltid barn och underbara. Men jag vågar nog mig inte på en svår här, utan jag tar en lätt fråga. Vad heter David och Victoria Beckhams förstfödde son? A. Romeo. B. Brooklyn. Eller C. Dexter. Romeo, Brooklyn eller Dexter. Dina 43 motståndare på läktaren svarar. Jaha. Helt plötsligt handlar det lite om fotboll också. Ja, det gör men bara det. Lite. Det gillar jag däremot. Jag vet svaret på den här frågan, tror jag. Det är nämligen samma namn som en stadsdel i New York. B, Brooklyn. Markerar vi B som i Brooklyn. Kolla om det är rätt. Ja, det hade du koll på.
Så här gick det på läktaren. Vi hade de flesta koll på även där. Det var 10 stycken som försvann. 10 gånger 5814 kronor ger dig 58 140 kronor på frågan. Sammanlagt har du 233 934 kronor. Med 33 motståndare kvar är ämnet historiska händelser. Lätt eller svår fråga? Ja. Jag tror att jag chansar på en lätt svår. Svår. Mm. I vilket land ägde boxarupproret rum? A. Japan. B. Indien. Eller C. Kina. Japan, Indien eller Kina. Dina 33 motståndare på läktaren svarar. Försöker utröna åldern på de som sitter på läktaren. Överväger du dubblering? Ja, jag gör det. Frågan är om det är så pass välbekant att de vet i alla fall. Ja, vi drar till med en dubblering och så säger vi se Kina. Nu är det hardball som gäller. Ja. Har du bestämt dig för en dubblering till att börja med? Ja. Har du bestämt dig för se Kina? Ja. En proteströrelse som protesterar mot det västerländska inflytandet i Kina runt 1900 där. Så här gick det på läktaren. Ja, den där ska du nog vara ganska nöjd med. Det var 15 av de 33 som försvann. 15 gånger 7576 kronor ger dig 113 640 kronor på frågan. Och det dubblerar vi. Vilket blir 227 280 kronor. Och så lägger vi det till de pengar du hade sen tidigare. Vilket blir 461 214 kronor. Det blir ganska bra utdelning för Kristina som nu bara har 18 motståndare kvar. Och de motståndarna får hon ta med sig till morgondagens program. För vi ses imorgon kväll igen klockan 7:30 i Sverigelottens Alla mot en. Då är jag tillbaka. Kristina är tillbaka. Hoppas att ni är det också. Ha en fortsatt trevlig fredagkväll. Adjö. Vill du vara publik i Alla mot en? Gå in på tv4.se och se hur det går tillväga. Sverigelottens Alla mot en presenterades i samarbete med STS Solresor, Volkswagen, Viktklubb.se och Föreningssparbanken.